Yes. Då ska vi prata om vad kan hända eller vad kan gången ta dig till nu när vi vet den här Satguru och den här energin Ja, och alltihop det där. vi har tidigare pratat om att det kan kännas skönt Ja. vid ett gångbad och så vidare, men vi tänkte titta lite djupare på det. Amen. Och utan att då gräva för djupt i några yogiska filosofiböcker så kan man ju säga som så att det finns olika steg på yogan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8:e steget. När man har gått den här utvecklingen då som människa enligt yogavägen så kommer man någonting som kallas för samadhi. Och när man är i ett tillstånd av samadhi. Samadhi betyder om man skulle översätta det ungefär till total hälsa. Ja, men då har vi den här balansen. Alltså någonstans det här att kroppen, sinnet, tankarna, känslorna, allt det där som det är i fullständig balans. Det är fullständigt i så centrum av dig själv. Då sägs det att när man är i det här tillståndet samma, då hör man det här ljudet, om-ljudet, det här kreativa, skapande ljudet, det finns där. Och det är där du kan hamna då, när du lyssnar till gång, så kan gången. Och här är det viktigt att säga kan, för att nu, jag såg en video och så där sa de att man kommer till samadhi. Nej, det kan hända. Det är inte säkert att det händer. Men du kan alltså komma dit bara genom att lyssna på gången och då ta sig igenom de här olika stegen då. Och på den nivån kan ju också helande ske. Precis. Det är det som kan hända då. När vi har kommit upp till den, då kan allt hända. De pratar om att det här sker bortom tid och rum. Det är liksom, det finns inget sånt som blockerar eller utan det bara släpper. Och någonstans är det ju, om man ska titta på det här, det är ju ingen annan än vi själva som bär runt på obalanser. Det är ju ingen annan än vi själva som har lagt dit dem. Sen kan det någon gång kanske ha skett på sätt som vi inte varit medvetna om. Men någonstans så är det, vi bär på det här och det kan vara svårt att kunna släppa på det här om man inte får hjälp. Och här är ju gången då en välsignelse tycker jag. För att den kan ju då hjälpa dig att, ja, som vi också pratat om i tidigare filmer, hjälpa dig att släppa, lösa upp det här. In total health, in total samadhi, boom. Det kan bara hända. Och jag vet, Donna har sagt det också, att komma till det tillståndet genom yoga och meditation kan ju ta många år. Ja. Men just, man kan ta någon från gatan, spela gång för dem och så hamnar man där på en gång, så att På en säga. gång, ja. Och det är ju, talar ju bara om vilken otrolig kraft det finns i den här gången. Och ställer ju också krav på oss som spelar gång. Att ha den respekten med sig då för att vad det här kan göra. Har du varit med om så här där saker och ting har hänt under gångbas som har helande karaktär? På mig själv, tänker du? Ja, eller på sådana som har gått till dina gångbad eller så. Det har hänt ganska mycket. Jag har faktiskt inget bra exempel som jag kan lyfta upp direkt, men jag vet efter gångbad har jag fått höra ganska mycket positiv feedback. Och jag har också haft några sådana här konkreta där man säger att man har haft någon åkomma fysisk eller någon tanke som har förföljt en eller en känsla som har funnits där att helt efteråt så är den borta. Den finns inte där. Och man funderar på hur gick det här till? Vad var det som hände? Men någonting har hänt. Så de säger också, you never know what you do for people when the play is gone. Anything can happen. Och det är viktigt att vi säger att kan, inte att det går ut och skriver när vi skriver kanske när du ska bjuda in till sådana saker. Kom nu blir du helad. Nej, kan hända. Ska man ha respekt för. Så avspänning skulle man kunna säga. Det är också, det är total health, total avspänning. Och gången hjälper dig som människa att komma till det tillståndet.